Anders Lea stannar klockan på 7,18 sekunder och får dessvärre se sig slagen. Det är Europarekordinnehållaren Kent Persson och hans fantastiska 6,58 sekunder. En applåd till Anders Lea och hans team på väg hem. Problem. Men jag gör istället Björn Bergström med sånt.
deras hem seger med 6,93 sekunder. Det är vad Anders har att kika lite grann efter. Och det är intressant för att Leanders skulle få en tid som han presterade nu på denna 0,4 sekunder i handikapp. Det innebär att det blir nästan identiskt med den tid som Björn Bergström nu åkte.